Vad händer nu då? Vi ska ut och cykla. Låt det kvar. Kaffe? Det finns lite. Får jag ta? Ja. Är du säker? Ja. Det är ditt kaffe. Kan du berätta nu, hur kände du när du gick och la dig igår kväll efter en hel dag cykling? Det kändes lite som att jag kanske inte skulle vilja cykla idag. Att det kanske fanns risk för att jag skulle få ont i kroppen. Och det fick jag när jag vaknade. Jag har ont i kroppen. Men jag är sugen på att cykla ändå. Jag är sugen på flow. Vad händer nu då? Vad som händer alltid, vad är det som händer nu? Vi väntar på att du ska äta så vi kan cykla. Den där kan man inte se, det måste ju vara när man kommer tillbaka. Okay.
alltså. Ja, mat hade varit bra. Ja, verkligen. Tom mat. Hur många timmars cykling tillbaka tror du vi har då? Två kanske. Tre. Det tror inte jag. Långt, tror jag. Vi utgått från Gårdsjötorp och cyklat till Färshyttan. Skulle cykla rolig led, tänkte vi. Det var mest grusväg, tyvärr. Bitvis har det varit skoj i alla fall. Och trevligt att vara ute och cykla, Niklas. Men, ja, det är långt kvar, så att säga. Ute sen 12 kanske, klockan är 5:30 nu, så lite 5,5 timmar. Det känns lite grann, vi var ute och cyklade igår också, ganska långt i tidigare. Jag är inte ens nära dig. Ha ha ha.